Tja och välkommen tillbaka till Corbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi har en unboxing utav oktoberölen för denna månad. De är inte många eftersom att, jag vet inte, det vart inte så många. Det var många som var slut när jag skulle beställa. Det var många Spike Brewery öl och typ International Haze och det var några öl som inte jag fick tag i för att de bara tog slut på en gång. Så det vart en liten box, en liten Systembolaget låda. Som jag tänkte vi kör igång med. Men grejen är, jag tänkte jag var sugen på en bira. Så kanske jag tänkte jag kör en sån här. En Odd Island. Citra vin. American Pale Ale 5,6%. Jag har inte läst på något alls om den här överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt vad den kostar heller. Så egentligen borde jag kanske kolla upp det också. Men vi ser att den kostar 29,90 då. Eller hur? Så vi kör igång på en gång. Öppnar en bira. Häller upp biran. Doftar ju jävligt gott. Jag antar att det är citra i den här. Eftersom den heter ju citravin. Antingen det är citra och Nelson Savoin. Möjligt. Det är möjligt att det är det. Our lives as a musicians. De är musiker och blablabla, de hittar på öl. Odd Island Brewing, Elementvägen, Lindholmen, Sverige, humle och gäst. Ja. Nej, men Odd Island gör ju bra öl, tycker jag. Så vi får se hur den här smakar. Fast vi vet inte riktigt vad den kostar, men vi chansar på att det kostar 29,90. De brukar väl kosta någonstans där. Bra med kolsyra, oklar, gul. Ofiltrerad, inte så här jättehazy, men den är ofiltrerad, ser fin ut, ljus och fin pilsnermalt, väldigt mycket kolsyra. Väldigt mycket kolsyra. Undrar om glaset är smutsigt, men det borde den inte vara. Den är inte det, men det är väldigt mycket kolsyra. En fin skumkrona, helt vit. Ta och doftar. Ja, den doftar helt klart citra, det gör den. Nelsonen kanske, jag vet inte om den har Nelson, men... Ja, den doftar ju lite lätt grapefrukt. Söt nektarin, mango finns där, mycket ananas. Den doftar jävligt trevligt. Lite vita bär, krusbär, lite grann. Doftar trevligt, vi tar en klunk. Helt klart en godkänd amerikansk pale ale. Har den här grapefruit-bäskan. Den är medelbäsk. Så det är bra med bäska. Den är lite maltig. Den är inte så söt. Bara lite grann. Den är lite oljig. Mycket olja från grapefruit-skalen. Och citron... jag menar citrusfrukterna. Den är lite gräsig, lite örtig. Men samtidigt ändå rejält fruktig. Då från dessa skal. För mig är det fruktighet och det är det jag vill ha. Jag vill ha en fruktig men väldigt bäsk. En helt okej, bra pale ale att börja dagen med. Jag får ge den ett betyg på 3,25. Eller en 3. Den får en 3 utav 5 på Curubias YouTube-kanal. Så det är ett välgodkänt minus. Så, då gör vi så. Då är den klar. De ölen som jag har för den här månaden är Cheaty från Duck Pond Brewing. Det är en IPA. 6,1%. Intressant. Intressant. Jättebra. Duck Pond Brewing. Jävla bra bryggeri. En till Duck Pond Brewing. Det är en Raspberry Coconut Mango Vanilla. Duck Pond Brewing. Wow. Shit. Det här är en gose. Ja, det är en gose. Göse. Eller jag säger som man inte får säga, gos. Det är en gos. För det stavas ju olika. En gose, det är som en lambic gose. Och sen är det vanlig gos. Så, ja, jag säger gos. Gos. Vi har en O Brewing. Deras
Pacific Pils. Så det här är en vanlig pilsner. Med Nelson Savoin, okej. Trevligt. Vi har en B-biblioteket. En Waiting for the Tide to Come In. Det är väl någon form av... Jag tror att det är en stout eller något. Baltic Porter. Ja, Honey Baltic Porter. Också typ Göteborg. Allting är Göteborg. Allt det här är Göteborg. Det är bara Göteborg nu för tiden. Bara Göteborg. Talus Dream DDH. Det är från Friends Company. Jag tycker de gör väldigt söta och väldigt stickiga och väldigt cannabisaktig nejpa. Så jag gillar de här. De är väldigt trevliga. Men de kan bli för söta. Så, men jag gillar det där bryggeriet ändå. Apex, ni vet ju Apex, de gör ju bra öl. Men jag tycker inte de är Sveriges bästa längre, alltså. Jag vet inte. Eller jo, det är de. I alla fall på Napol. Men de är så här 4.0 utav 5 bryggeri. Train Station. Det ligger då i Knivsta. Det här är deras nejpa. Nice. Kul att dricka lite mer lokalt. Vi har en Dugges. Och det är Dugges Dipa. Dugges Dipa. Och fortfarande Göteborg. Så nu har vi en. Och två. Och tre. Tre öl som inte är Göteborg. Lite syrlig sådär. Lite syrlig där. Lite passionsfrukt i den här. Den blir mer och mer bäst ju mer jag dricker den. Så den förtjänar en trea också. En Tipa. Stig Bergets Tipa. Boom. Den här måste vara dunder. En stor burk också. Har man druckit den här så har man klar sen. Då vet man. Det är dunder. Dunderbira liksom. Så lägger den där. Stig Bergets. Det här var en Tipa. Det här är Stig Bergets Dipa. Och det vet vi också. Är dunder. Och fortfarande från Göteborg. Jag ska bara kolla kameran att den är fortfarande på. Ja, nej, det gick inte att se eftersom att batteriet är lågt, så då ser man bara det. Man ser bara varningen, varning. All In Brewing, en Small Blind India Pale Ale på 6%. Och All In Brewing, vart är de ifrån? Jo, de är också från typ Göteborg trakten. Så allt är från Göteborg. Ja, jo, det står Göteborg. All In Brewing är också bra, tycker jag. Brewski. En galen orangutangu med fågelkropp. En orangutangu. Moonbird heter den. Så trevligt sådan. Vad har vi med? Det är inte så många kvar, det är bara två stycken. Northern Exposure. Northern Exposure Summit Lake. Jag tycker Northern Exposure gör jävligt bra öl, måste jag säga. Jävligt bra öl. Eller jo, men det var väl de. Northern Exposure. Jo, men det var de. Ja. Jo, men det är de. De är så jävla bra. Och så skriver de också humlesorterna. Här skriver de humlesorterna där bak. Det innehåller Mosaik, Kryo och Nelson Sauvin. Och Mosaik, Kryo, det är en mer koncentrerad form av mosaiken. Så det är mycket mer olja i den. Här har vi en Dugges Fruity Serenade Pale Ale. Ja, och det är också såklart Göteborg. Så vad har vi här? Vi har ju typ Göteborg versus Helsingborg och Nora, Knivsta och en Stockholm. Resten är i Göteborg. Ja, det var alla bira. Nu är den här slut. Det vart inte så många bira den här månaden. Folk beställer för mycket öl. Man får inte tag i öl längre. Det tar en timme, en halvtimme sen... När de öppnar klockan 10 på morgonen vid lanseringsdatumet, så puff, 99 eller 999 öl bara puff, blev noll. Så det är ganska många öl som jag inte fick tag i på grund av det. Jag försåg mig också, så det var ju det. Ja, men det var allt för mig. Det här var oktober månadens öl. Började med den här. Jag gav den en 3 utav 5. Den är lite syrlig, den är bäsk. Som sagt... Ganska hög bäska. Eller medelbäska är den ju. Men den är som... Det är en kvalitetsöl. Men
som sagt, om den kostar 29,90 så går det att få tag i bättre. Men kostar den 24 eller 25 kronor så är den, ja, då är den 3,25. Den är god. Den får en 3 igen då. Det är ändå bra betyg tycker jag. Enligt mig är det bra betyg. Det är ett välgodkänt minus. Ja, skitsamma. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Vi ses under nästa avsnitt. Ha det bra. Hej.